Det är ganska tydligt på Christian att han har någonting kul på gång. Det är något litet busigt där i blicken. Bonjour. Nej. Jag får ju lite så här panik. För att även om vi har tjänat sig 2 år nu, så är det som att vem sitter liksom nere redo vid köksbordet i en liten rolig outfit? Det här är mysigt. Det, va? Vi ska göra en... Vi ska iväg, du och jag. Va? Vi ska göra en liten sak, du och jag. Ja. Men han är ju sån. Ska man gå och göra något så har han på sig då någon tokig keps eller någon tokig jacka. Eller ska vi ut på sjön, då sitter han där i flytväst och bara... Men varför sitter du klädd som en fransman? För att vi ska iväg på en liten aktivitet, du och jag. Okej. Okay. Ja, fundera du, tänk lite. Men vi ska åka iväg så ska du få lite ledtrådar på vägen. Nämen. Alltså grejen är att jag gillar överraskningar, absolut. Men jag var inte så här på det modet idag. Nej men så blir jag så här, ska vi leka rollspel nu eller vad är det här? Ja men okej, okay. Vad vill du att jag ska göra? Jag vill att du sätter på dig den basken du tycker bäst om. Så du också blir lite fransysk. Okay, för jag har ingen fransk look för 5 öre. Nej men kan du inte fixa det då? Liten kanske fin så här klänning. Nej men gud, jag vet inte vad vi ska göra. Nej men spelar vi ingen roll, alltså, du är jättesnygg i klänning också. Kom ner, byt om lite och kör lite fransk look. Och så tar du med basken. Cringe. Men om vi säger så här då, vi ska till ett franskt ställe. Med massa inspiration från Frankrike. Varför kan du då inte göra det lite fransysk? Mm. Som en madame. Okej. Okay. Det kan vara så att vi ska till ett creperi. För det har vi pratat om några gånger att ja, men det där såg mysigt ut. Vi kanske borde gå till det där creperiet. Men vad ska han ha fått det från? Så det blir ju inte någon överraskning nu. För att jag förstår ju vad vi ska göra. Vi ska gå och äta kreps. Jag är som Saida. Jag ser allting. Jag förstår allting. Ah, très chic. Très chic. Wow, pirrar i magen. Jo, det gör visst det. Har du en aning om vad vi ska göra? Ja. Vad tror du då? Jag kommer inte avslöja någonting. Men du vet att du är tillsammans med en smart tjej. Så att jag har redan räknat ut det. Vi ska till ett creperi. Ja, stämmer. S'il vous plaît. Nej men gud, det här var inte alls där jag trodde. Och då ser jag det. Bull. Var har du kommit någonstans? Jag är ju jättehungrig. Nu har jag sett fram emot kreps. Har du det? Ja. Men du är ju smart. Du har ju redan listat ut var vi ska någonstans. Okej, jag hade fel. Men okej. Okay. Tur att jag inte klädde upp mig. Ja, men nu förstår jag att Christian alltså har tagit med mig till det här bollstället. För att vi ska spela boll och jag ska bli såld. För han älskar ju att spela boll. Och har ju till och med bett arkitekten som ska göra vår trädgård att rita in en bollbana. Och min inställning till det har väl alltid varit, ja, är det så kul? Jag ser ingen annan som har gått all in med det franska temat. Det enda jag ser är att Christian har på sig samma kläder som personalen här. Ja, har du? Har du? Här har man klätt upp sig för ja, att man skulle sitta på... Frans. Nej men det är hallå. Ställe och äta kreps. Vet du att jag inte tog är du blusen? lite så här att åh jag ska vara kräpp och ska jag vara fint klädd. Nej men jag hade kunnat gå hit i jeans. Nej men älskling, jag var inte inne på det här modet. Men nu spelar vi boll. Ja. Jag var ju liksom jättesugen på kreps. Ska man ja, jag har klätt mig för stället verkligen. Ja, den är bra. Bra. Det var ju inget bra. Jo. Han var jättelångt. Nej, men du kronkar ju bort den. Men du vet, färdighet. Det här är ju så kul. Jo, men om vi har det här på tomten, vi kommer ju tröttna efter en vecka. Nej, det är det som är så roligt att spela hela... Kommer vi tröttna? Hoppsan, nu ska jag försöka köra en sprängning. Nej! Sitter man här? Så man har lite bord med lite vin och så medan en annan kastar så sitter man här och dricker lite vin och så här och pratar och umgås. Lite skön fransk musik och sånt där. Det är ju jättemysigt. Då har vi en aktivitet på tomten. Ja, ja, ja. Ja, 1-0. Nu kör vi vidare härifrån. Jag försöker ha lite kul. Den är bra. Oj, san. Bra där. Nu är det min tur. Kom.
känns som att jag tycker det här är väldigt roligt. Ja, det måste jag säga att du känns som att... Ja, det är bra. Nej, det är inte bra, Christian. Jo, nu får jag skjuta. Nu du måste behöver jag... inte säga att det är bra när det inte är bra. Det är ju bra. Ja, men jag tror att Christian försöker liksom väga upp min ganska låga entusiasm med att vara jätteentusiasmisk. Alltså, vän, men vara jätteentusiastisk. Kom då. Nej, kom nu, kom nu. Nu är du. Du, Zero. Vad sa du? Du, Zero, Pernilla. Kan vi ta en matpaus? Ja, absolut. Tack. Speciellt när du är i ledningen. Jag är absolut inte såld. Det här är ju inte kul. Alltså, det är bara titta. Vi är på en bollbana. Vi är de enda som är här. Är inte det tecken på att folk tycker inte att det är kul att spela boll? Men man kan ju också ha en gräsmatta. Då kan man spela krocket. Ja, men det är... Nej. Jag skulle hellre ha pingisbord. Men då... Alla vet inte. Då ska du ha pingisracket med dig och så blåser du utomhus och slår bollen bort. Du kan inte ha ett pingisbord överallt. Då ser bollen bort. Ja, nu spelar pingis. Den är så, om du blåser. Den väger ju ingenting. Jag bara ser som att det är så härlig att ha en aktivitet hemma hos oss. Mm. Och de kommer tycka att det är jättekul, alla som kommer dit. Christian har jobbat som säljare. Och det märks ju för han försöker verkligen sälja in den här idén. Välkomna till vår bollbana. Då drömmer de sig bort och så tycker de det är fantastiskt. Men alla kommer ju sitta vid poolen. Gör vi en bollbana på tomten? Oj, oj, oj. Alltså, barnen och barnbarnen kommer stå i kö. Jag tror att det här är världens, alltså egentligen, inte världens då, men i Frankrike så spelar ju alla boll. För det är en sällskapsgrej. Alltså, vi kommer ju locka till oss alla i grannskapet. För att? Som är 80 plus. Ska vi fråga barnen vad de kommer tycka? Och vad barnbarnen kommer tycka? Jag vet inte vad du har för barn, men mina barn kommer inte... Och i taket för att vi har en bollbana. Nej, de kommer säkert tycka att det är trevligt att vi har någonting på tomten. Hej, Bianca. Hej. Du? Mm. Vad tycker du, gräsmatta? Eller att vi ska bygga en bollbana? Nej, verkligen inte. Ska du investera så mycket pengar i någonting? Som du ska vara intresserad av någonting för resten av ditt liv. Men det är ingenting som skulle locka till er barn att ni vill komma hem till oss för att spela boll. Nej, men skojar du? Det var ett starkt nej, skulle jag säga. Hallå, älskling, det är pappa. Skulle du ens tycka att det var kul att komma hem till oss och spela boll? Nej. Nej. Okej. Okay. Men i så fall typ gräsmatta och så här pingisbord. Exakt vad jag sa. Ja, men då, smilla. Om det blåser då, så blåser ju pingisbollen bort. Nej, men det är så konstigt att jag aldrig hört att man inte kan ha pingisbord för pingisboll är blodsport. Ja. Okej, Smilla är team Pernilla. Nej, jo, inte riktigt. Jo, det är hon verkligen. Nu kan det hända att det här är vågskålen. Caroline är en av de vettigaste barnen vi har. Hoppas hon svarar. Hallå? Hej, älskling. Vad tycker du man skulle göra? Skulle man göra en vanlig gräsmatta bara hela vägen eller skulle man göra en kombination av bollbana och gräsmatta? Vad tycker du? Men på en bollbana? Men då boll är ju roligt att spela. Ja, okej. Okay. Kan du då ringa mig varje gång du kommer att spela boll? Så hörs vi en gång om året då. Precis vad jag sa. Christians döttrar. Nej, jag skulle säga att de var på team Pernilla. Ska jag prova att ringa Oscar då? Min svärson. Ja. Mm. Jag tänker nog mer bollbanor. Ja. Alltså så här att man kan skicka på barnbarnen och leka eller man kan ha lite kul utaktivitet om man har massa folk hemma och det. Ja. Ja, tyvärr från dem. Men den enda som var positiv var ju svärsonen. Okej, nu ringer jag Oliver. Så jag är inte 98 år gammal för helvete. Har du sett dem som spelar boll i parken eller? Det är ingen som är yngre än 73. Jag vet. Jag var väl inte lika positiv efteråt. Det kändes lite grann som att barnen kom på övervägande på Pernillas sida. Vill du se fortsättningen så kan du klicka här för att komma till hela avsnittet. Glöm inte att prenumerera på vår YouTube-kanal och det gör du via den här knappen. Vi ses! Hej då!